بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا. Vid de vindarna som virvlar upp damm och vissna löv. فالحاملات وقرا. Vid molnen som för med sig regn. فالجاريات يسرا. Vid skeppen som glider fram med lätthet. فالمقسمات أمرا. Vid änglarna som på Guds befallning fördelar hans gåvor. إنما توعدون لصادق. De vittnar att det löfte ni fått är sanning. وإن الدين لواقع. Och att räkenskapen och domen skall komma. والسماء ذات الحبك. Vid himlens valv, korsat av stjärnornas stråk. إنكم لفي قول مختلف. Människor, era åsikter om trons innehåll går sannoliken vitt isär. يؤفك عنه من أفك. Den som vill låta sig föras bakom ljuset har redan fått synen förvänd. قتل الخراصون. Måtte Gud förgöra alla lögnare som påstår och gissar vad de inte kan veta. الذين هم في غمرة ساهون. De som vadar i förvirring och självbedrägeri. يسألون أيان يوم الدين. Och hånfullt frågar, och när skall denna domens dag komma? يوم هم على النار يفتنون. Den dagen skall de plågas över elden. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Och en röst skall säga, smaka eldprovet som ni nu skall undergå. Det är detta som ni ville påskynda. إن المتقين في جنات وعيون. Men de som fruktade Gud skall vistas i lustgårdar med pålande källor. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Och där njuta av det som deras herre har skänkt dem. Därför att de på jorden gjorde de det goda och det rätta. De ägnade inte mera än en kort del av natten åt sömn. Och i den tidiga gryningen bad de om Guds förlåtelse för sina synder. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Och av det som de ägde gav de tiggarna och de som led nöd i tysthet i deras rättmätiga andel. وفي الأرض آيات للموقنين. För de som har visshet i tron finns tecken på Guds allmakt överallt på jorden. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Och inom er själva. Varför inte öppna ögonen och se? وفي السماء رزقكم وما توعدون. I himlen finns det som hjälper er att uppehålla livet, och där finns det som ni fått löfte om i nästa liv. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Ja, vid himlarnas och jordens herre. Allt detta är sanning, lika sant som att ni har förmågan att tala. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Har du hört berättelsen om Abrahams himmelska gäster? إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. När de kom till honom och hälsade fred, svarade han, fred vare med er.
Ni är tydligtvis främlingar här. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Efter ett kort samråd med husfolket kom han ut med en helstekt gödkalv. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Som han satte framför dem och bad dem ta för sig. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروا بغلام عليم. När han såg att de inte åt blev han rädd att de hade ont i sinnet. Men då sade de, du har ingenting att frukta. Och de gav honom det glada budskapet om en son som skulle födas åt honom och bli en man med stor visdom. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. Då närmade sig hans hustru och slog sig för pannan med ett jämrop och utbrast, en gammal orkeslös och ofruktsam kvinna som jag. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. De svarade, så har din herre beslutat. Han är den allvise, den allvetande. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. Abraham sade, vad är annars skälet till ert besök, ärade budbärare? قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. De svarade, vi har sänts för att straffa ett folk av obotfärdiga, trotsiga syndare. لنرسل عليهم حجارة من طين. Vi ska låta ett regn av stenblock falla över dem. مُسَوَّمَةً عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُسْرِفِينَ. Ett straff fastställt i din herres beslut för dem som har drivit sina utsvävningar för långt. فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Vi skulle föra bort de troende som fanns i städerna som skulle förstöras. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Men frånsett ett hus fann vi ingen som hade underkastat sig Guds vilja. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Och i de ödelagda städerna lämnade vi ett budskap till de som fruktade plågsamma straff som är följden av att framhärda i det onda. Och i berättelsen om Moses ligger samma budskap. Vi sände honom till fara med ett klart bevis på hans myndighet. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. Men den höge fursten, stöd på sina mäktiga resurser, vände honom ryggen och sade, antingen är han en trollkarl eller en galning. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Och så kastade vi honom och hans här i havet, och han bar själv skulden till allas undergång. Och i berättelsen om vad som hände stammen ligger samma budskap, i vi sände mot dem en dödsbringande vind. ما تدر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. Som där den drar fram, inte lämnar något levande efter sig utan förvandlar allt till multnande ben. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. Samma budskap ligger i berättelsen om stammen i Tamud. Deras profet sade till dem, ni skall få glädjas åt livet ännu en liten tid.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. Detta sedan de hade satt sig upp emot sin herres befallning, och så drabbade straffets blixtar dem mitt för deras ögon. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. De kunde inte resa sig på nytt och ingen fanns som kunde hjälpa dem. Och före dem lät vi Noas folk, förhärdade i synd och trots, gå under. Sex har byggt världsaltet och gett det en fast struktur, och förvisso är det vi som utvidgar det. Och vi har brett ut jordens yta, kunde någon ha brett ut den på bättre sätt? وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Allt som vi har skapat har vi skapat i motsatspar. Kanske skall ni minnas att en gud är upphovet till denna välplanerade mångfald. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Säg, Muhammad, fly undan synden till Gud. Jag kommer till er, sänd av honom, för att varna er klart och entydigt. Sätt inte en annan gud vid Guds sida. Ja, jag kommer till er, sänd av honom, för att varna er klart och entydigt. Men som de uppträder mot dig, så har det alltid varit. Inget sändebud kom till dem som levde i gångna tider utan att de kallade honom trollkarl eller galning. Lät de orden gå i arv. Nej, men dessa sentida förnekare är hårdnackade människor vilkas onda handlingar inte känner några gränser. فتول عنهم فما أنت بملوم. Håll dig därför på avstånd från dem, då kan ingen klandra dig. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Men fortsätt att påminna och varna, påminnelsen är till nytta för dem som tror. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jag har skapat de osynliga väsendena och människorna enbart för att de skall känna mig och dyrka mig. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Jag begär ingen försörjning och ingen föda av dem. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Det är Gud som drar försorg om skapelsen, den starke, den orubblige. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. De som begår orätt skall få sin andel av det straff som drabbade deras likasinnade föregångare. De behöver inte be mig att påskynda domen.
Den dag som förnekarna av sanningen har fått löfte om skall bli en dag av fasa och elände.